Ja, vad kan man säga? De är guldiga. Och de är disco. Hur är det att ha på sig? Det känns jättebra. Alltså, det är ju en skräddare som har sytt upp det perfekt efter min kropp. Så att man är inte så van vid det. Att ha någonting på sig som man verkligen sytt efter en själv. Agnes har helt klart de mest guldglänsande kläderna i deltävlingen i Malmö. Men det finns ett problem med scenkläderna. Om jag ska vara ärlig så är den väldigt tajt. Så om jag skulle sitta på den här stolen skulle jag nog få ligga ner. Så att jag kör den här klänningen istället. Ja, Agnes slog till med ett klädbyte under fredagens genrep. Hon framförde sin låt iförd en guldig dräkt med långa byxor. Men lagom till att det var dags att sätta sig i green room hade hon bytt till en guldig kort klänning.